Stockholms centralstation har 200-250,000 besökare varje dag. De i sig genererar en del värme. De stannar i butiker och restauranger och handlar och äter. Och där finns det maskiner och lampor och annat som i sin tur genererar värme. Vilket betyder att vi måste kyla centralstationen. Och kyla genererar vi genom kylmaskiner som ger värme som en biprodukt. Vi har ett stort lagrat överskottsvärme på centralstationen. Vilket vi skeppar till vårt närliggande kontorshus, Kungsbrohuset. Man har gjort det här inomhus väldigt länge. Det är en gammal idé som man använder på många ställen. Det nya här är att vi flyttar energi mellan två husgrupper. Olika fastigheter har olika energibehov vid olika tidpunkter. Och för att vi ska gå mot ett energieffektivare samhälle och ett mer hållbart samhälle så måste vi fastigheterna i våra städer kommunicera bättre med varandra. Så att vi utnyttjar den energi som finns tillgänglig så vi inte behöver tillföra så mycket som möjligt. Så mycket som vi behöver idag.